Prostatueringsvägen. Kassisa. Prostatueringsvägen. Marketing. Prostatueringsvägen. Kassisa. Prostatueringsvägen. Marketing. I följande klipp demonstrerar vi resultatet av lotteriet av de förlorade pengarna från postkodmiljonären, dragning från den 18 januari 2020. 8 7 8 2 7 Vinstsumman blev 125 000 svenska kronor, som är lika mycket värda som 25 000 Dante DM-kronor. Prostatueringsvägen. Kassisa. Prostatueringsvägen. Marketing. Prostatueringsvägen. Kassisa. Prostatueringsvägen. Marketing.